Jaha, Penzance. Västra Cornwall. Så här ser det ut med båtarna idag på eftermiddagen. Som tur var, eller som tur är heter det, är ju lektor Johansson med. Du har ju många examina, bland annat i naturgeografi. Ja. Så kan du förklara för ja, alla vi förvirrade människor som undrar, varför har de dragit upp båtarna så långt på land? De har dragit upp dem, det kan ju vara olika anledningar, det är för att undvika stormar och sånt. Men i det här fallet så ligger båtarna där de ska ligga, det är bara det att havet ligger inte där det ska ligga. Det ligger någon annanstans. Jaha, vart har de flyttat havet alltså? Ja, det har flyttat sig någon annanstans. Det är månen och solens dragningskraft har liksom skapat det här som då kallas ebb. Low tide. Mm. Så du menar att det här problemet ebbar ut? Så det ebbar ut, precis. Nu blev omkörd av en permobil. Var 60 timme är havet ute och rör på sig. Tror du menar att vi blir omkörda av en permobil var 60 timme? Nej, det är större, kortare tidsspann.